Kimmo Erkkilä är trollkonstnär som inte kan låta bli att göra trollkonster. Vart han än går ser han saker han vill trolla bort. Kimmo började trolla redan när han var 5 år gammal och idag är trollkonster det bästa han vet. Och nu till hemligheten bakom den svävande trollstaven. Från det här hållet, inte så bra. Men härifrån, bättre. Och hemligheten är jätteenkel.